This one goes out to Kevin Samuels. We all gave you shit. I gave you shit. But here it is. The next day you're gone. And we all have to live with that and all our shit talking. I said that Kevin Samuels is kind of a sucker for wearing a tie. Because when you wear a tie, it's like you're no longer the boss. It's like, because in a real fight, someone could just ring you around by the neck. But I mean, I dissed on his tone of voice with women. But really, he was a fucking ladies' man at the end of the day. Drömmer om du kanske trött emot dig. Jag försöker inte grina, men försöker inte glössa. Lätt försöker när om du dömde, försöker inte glätta. Glöm det jag försöker. Jag försöker inte en bundkrete, men försöker inte om man inte glömmer mot dig. Jag försöker inte försöker man det är bakom. Jag försöker om mamma borde läkna på en dröppeod. Jag försöker inte en gröda på en kikant ett försök. Jag försöker döda mot ett där som en träsjön. Jag försöker kläta, jag försöker drömma en bakgrund där man mot rätta. Jag försöker ta läpp om bökle om någon där kanske drömmer mot det. Läpp jag köter när man båter om måndag kunde kom. Le pashakana na mutotre, mana mutashi, un grande pashakada, le puta fashakata, un pom, rapete poten, un pom, pretension, le potleo, le sio, le pejo, trenta, pochecatum, prendem, pusheketum, shikundo, le pushekote gandre, pete, fashikundo, treta, moda pushigunta, la shikatunta, teramena, du pontre, un bu, le fashaketum, trete, le pushikuntreta, shakata, le pushikle, le pushikunto, Kapitej żółte mundę ambuszy Lepiej się tą trebę na muszę Te pompum Lepiej się kantę Trety się to pontre umbor Lepiej się to kle Lepiej się to trio Lepiej się kantę ambuszy Krete amonete Lepiej się klete ambudrete To klen Lepiej się drete Pontum Shekota for shekota, lo shekleo, drepa shota, tepa sheklata, sakle ambotre. Lepe shot kartante for shoklep, tonte e posha, leta ka. Lepe shekotrep.